Sådär, hjärtligt välkomna till presskonferensen efter matchen mellan Djurgården och Timrå. Vad har vi att säga om matchen idag, Anders? Ja, jag vet, jag tycker att vi ändå gör en bra hockeymatch och vi har attityden och viljan att försöka i 60 minuter. Jag tycker det är ändå en positiv match från våran sida. Fast resultatet är jobbigt som vanligt för grabbarna mentalt. Men ändå tycker jag att vi gör många bra saker idag. Djurgården är effektiva, de är bra. Så att det... Ja, så är det. Så är det. Montén? Ja, den var väl tajt tycker jag. Det var väldigt, framförallt från våran sida, väldigt spänt tycker jag första, även i andra perioden. Men tycker att det är helt jämnt. Jag tycker att efter två perioder det står 1-0, det känns som att det... Timrå har minst lika många vassa chanser som oss, även om vi kanske har lite mer spelövertag. Vi hade 5 powerplay där på 2 perioder och sådär. Så men Gustav Vessla har varit bra förut och idag var han överjävlig tycker jag på de ändå rätt så klara chanser som Timrå fick. Så att, sen tycker jag ändå i tredje att där är vi lite bättre och lite starkare. Jag tycker att vi känns som att den pressen vi har på Timrå i andra lönar sig lite grann i tredje. Vi får lite mer... Lite mer fart i spelet, vi får lite mer snabba vändningar och vi får också 2-0 där på en vändning. Och sen, ja, sen krigar vi för att ta 3 poäng och det är jag väldigt glad att vi lyckades med. Men det är väl kanske det enda också. Ja. Hur känner ni när ni har så pass viktiga spelare borta, båda lagen? Ja, det är som det är. Men vi har haft rätt så... flyt i år tycker jag. Vi har inte haft allt för mycket skador och sådär. Och nu försvann det ju 4 man i samma match. Så att det är inte så jävla vanligt. Så att, men det är som det är. Vi vet att de är borta och vi fick ju tillbaka Pontus Åberg idag. Det var plus tycker jag. Men det är det man får räkna med under en lång säsong i serien. Och man får se till att ha en bred trupp. Så att det är klart att det kanske märks, framförallt i powerplay tycker jag idag. Det är lite nya formationer och lite nya gubbar som inte riktigt vana att spela där. Men de får chansen igen på torsdag. Förhoppningsvis så gör de det bättre då. Och båda målvakterna borta för er? Ja, jag glömde säga det. Gustav gjorde en fantastiskt bra match tycker jag. Han har inte stått mycket så Sundsvall heller och kommer in här och gör en riktigt bra match. Jättenöjd med Gustav. Även Joel som gör sin elitseriedebut här, nummer 9 här, tycker jag backar. Bra. Vi är imponerade av Joels insats. Ja. Har vi några frågor då? Håller ni på att förbereda er för kvalserien? Jag vet. Nej, alltså, det är klart att det finns i tankarna. Det gör det. Tycker du att ni har liksom karaktärsspelarna för att klara den? Ja, det tror jag. Vilka ska bära laget då men? Jag tror nog att det gäller att hela laget måste vara beredda på kvalserien. Det hänger inte på några personer, det hänger på hela föreningen. Jag har ju talat om att ni tränare sitter kvar alltså en match i taget. Har ni pratat om det? De där frågorna får hon att ställa till Nubben, men det är klart att vi har pratat om det. Men jag kan inte svara faktiskt på hur det ser ut riktigt. Det får han göra själv. Men du är inte rädd att få sparken? Efter det här? Det måste jag nog vara. Annars vore jag dum. Något annat? Hade ert spel räckt i kvalserien idag? Räckt? Ja. Till eller i? I. Ja, jag har aldrig spelat där, men det är helt övertygad om att det hade gjort. Kanske man hade spelat lite annorlunda, men det... Det är frun kanske. Nej, men det tror jag att det hade gjort. Men jag tror att matchen hade sett lite annorlunda ut. Det blir en annan karaktär på den. Så att, men dit ska vi inte. Nej.